Hallå, jag är tillbaka med Farväl Döda Stad och den här gången sitter jag i köket. Och datorn har jag precis under kameran här, bara så att ni vet. Jag ber om ursäkt för att det ekar, men jag hoppas att ni har överseende. Nu får ni höra fortsättningen, hur det går för Thomas. Det här är kapitel 5. Morgon i Gävle. Två killar i 17-årsåldern cyklar till en fotbollsplan för att lägga några frisparkar. Trampar allt de orkar för att komma fram. På trottoaren leker några flickor. Vid husväggarna står två pojkar och smygröker. Två hundar som rastas skäller på varandra. En husägare använder en grästrimmer. En annan tvättar sin bil med noggrannhet. En vattenspridare sätts på för att gräset ska jämnas ut med marken. Gatlamporna slås av. Där står precis uträknat. Här är lyckan. Här är allt de behöver. Här finns inte döden. Bara lycka. När Thomas passerar pojkarna blir han rädd. Trots att det bara är barn kunde han inte undgå att känna sig skärrad. Thomas avskyr att känna rädsla för såna här skitungar. Pojken tittar ner i backen och mumlar något. Han går till skolan i sitt eget tempo. Naturligtvis är Thomas skolans sämsta elev. Ingen märker ens att han kommer. Det skulle väl vara Petter. De möts på skolgården. Det hade känts som om solen värmt. Men det är ännu morgon. Och när de gick in i skolan började de genast frysa. De söker värmen. De ser varandra. Byter blickar. Brustna hjärtan förenas. De hade brunnit så länge nu att glöden i deras själ nästan var slut. Ensamheten får en att tappa gnistan. Men nu fanns det någon. Fanns en anledning att fortsätta. Börja om. Pojkarna bär på en fruktansvärd bakgrund. Men det var just det. De var just pojkar. Ännu inte mognat. Då, för en stund, vill de vara män. Jan, Erik och Joakim närmar sig. Thomas skakar, biter ihop. Han biter ihop så hårt att det smärtar i käkmusklerna. Kinnerna vitnar. Skakas av rädsla. Men plötsligt kom lugnet. Thomas blev lugn. Men något frustrerad. Han ser John i ögonen. Det finns en plats på jorden där solen aldrig kommer. En plats där jag redan varit och jag vill inte tillbaka dit. Här står jag nu. Men du vill skicka mig till en öken utan sol. Se mig pinas och plågas. Du har allt. Men inget gemensamt med mig. Jag har inte valt din plåga. Jag har inte valt att stanna. Men jag kan inte ta mig härifrån. Vilket brott har jag gjort mig skyldig till? Säg vad det är om mina synder för att bli straffad. John häpnas av Thomas agerande. Du ska passa dig jävligt noga, säger han ilsket. Sedan gick de. Petter tittar förstenat på sin vän. Vad fan gör du? De kommer döda dig. Jag är bara så trött. Jo, jag vet, men tänk dig för. Just där, i den stunden, svor de en helig ed. På heder och samvete och allt som är dem kärt, svor de att alltid finnas där för varandra. En handskakning
en klapp på axeln och sedan hade de lovat. De skulle aldrig svika, såra eller lämna den andra. Det var den, bara, just den och framförallt den sista. Normlöst, ansvarslöst hade pojken agerat utan beredskap för konsekvenserna. Det var den sista, den allra sista gången han agerade. Steget han tog var oåterkalligt. Det han skrev kunde inte suddas ut. Eld och vatten, en eld som brinner och en låga som släcks. Man tar sig en funderare, äter en melon, ser en tv-match, dricker en jaffa, jag vet inte. Precis som Thomas sa, det blir fler dagar utan sol. Och när man insett att det inte går att ändra, bryta, då är man vuxen. Jag vill att det här ska få ett slut, säger Thomas. Jag vill inte vara rädd längre. De hänger av sig jackorna. Fan vad jag längtar efter livet. Vi är ju levande begravda, säger Petter. Du kan skoja och le, men dina ögon, de berättar någonting helt annat. Om jag bara kunde glömma. Om jag bara kunde blunda tillräckligt hårt. Thomas och Petter rör sig sakta fram i korridorerna. Klockan är 7:30. De tyckte om att vara i skolan tidigt på morgonen. Det var inget rus. Inga stökiga elever. Inget gap och skrik. Det var stillsamt. Och de kunde röra sig fritt utan att känna oro. Men jag kommer nog aldrig glömma, säger Thomas. Jag minns hur det var. En sövande sanning och en galen verklighet. Alla som säger att man inte ska gråta över det som hänt. Ditt slut är din början. Jag har tomme fan aldrig förstått varför. Och om jag ska vara helt ärlig så kommer jag nog aldrig förstå. Thomas ser Petter i ögonen. Han är tårögd. Har det hänt något? Frågar Thomas. Nej. Varför tror du det? Du ser ner ut. Men det är ingenting. Du vet att du kan prata med mig. Ja, jo, det vet jag. Så vad är det för något? Har du någonsin känt att... Eller tänkt... Alltså vad fan... Vanligtvis brukar Thomas förstå Petter. Men inte den här gången. Petter uttryckte sig klumpigt. Men Thomas hade hyfs nog att hålla tyst. Det är farsan. Han dricker. Thomas är tyst. Knäpptyst. Men så frågar han. Hur ofta? Nästan varje dag. Det är jobbigt va? När han är som fullast, då säger han att jag inte blir någonting om jag inte kan räkna. Vilken jävla typ. Säg inte så. Han är ingen jävla typ. Det är min pappa. Han flyr från verkligheten med hjälp av sprit. Kväver sina känslor, precis som du och jag. Är han sämre för att han dricker? Nej, det sa jag inte. Förlåt om jag gjorde dig upprörd. Vännerna sätter sig ner. Jag vet vad det går igenom, säger Thomas. Gör du? Det är inte lätt att växa upp med en periodare. Jag trodde din pappa var nykterist. Jag menar mamma. Aha. Jag blev misshandlad. Jag hade ingen chans att försvara mig. Jag vet inte om jag hade slagit tillbaka om jag hade kunnat. Om jag bara hade fått chansen. Modern slukade honom nästan. Thomas försökte att resa sig,
hindrades av de mjuka nedsatta dynorna. Han var tvungen att ta hjälp av armstödet när han reste sig och gick ut i köket. Han var trött, kände sig nästan bakfull. Moderns utfrågning till fadern irriterade Thomas. Om det bara hade varit en fråga hade han kunnat hantera situationen. Nu smattrade ett haveri av frågor. När ska han till lekmamman? Äter han där? Kan han gå dit själv? Moderns frågor berodde främst på att fadern skulle ta med Rickard och Angelica på en fiskvecka i norr. Det ger till följd att modern får ta ansvar. För första gången skulle hon få ta hand om någon annan än sig själv. Fadern hann inte svara. Han skyndade sig till bilen för att åka iväg. Thomas satt vid frukostbordet och väntade på ett morgonmål som inte verkade komma. Får du ingen frukost? Frågar Thomas. Asså? Frukost? Jag vill ha frukost. Det kan du göra själv. Nej. Modern flåsar frustrerat. Hon tar en brödskiva från Skogaholmslimpan för att bre pojken en smörgås. Bara smör och en smulig ostskiva. Här, varsågod. Pojken tittar på smörgåsen. Den ser inte ätbar ut. Ska du inte äta? Jag vill ha mjölk till. Men det kan du i alla fall göra själv. Det är inte svårt. Men jag... Snälla, låt mig få vara i fred. Men mamma, jag vill ha mjölk. Nu brister det för modern. Det syns på hennes röda tomatkinder. Hon örfilar Thomas. Samtidigt som hon skrek att han får vara utan mat helt och hållet om han fortsätter. Thomas förstod inte vad han gjorde för fel. Han bad ju bara om ett glas mjölk. Vad förorsakade hennes ilska? Av vad bestod hennes själ? Han tittade sorgset på sin mor, fortfarande tomatröd i ansiktet. Du behöver någon, säger Thomas. Vad menar du? Någon som skriver ut medicin. Modern knuffar omkull Thomas. Pojken slår huvudet i elementet och börjar genast tjuta. Medicin är för de svaga, skriker hon. Ser du mig som svag? Nu kunde man se hur tårarna strömmade och hur blodet rann i nacken. Thomas kunde inte sluta konversationen med Petter. Det var som att orden inte ville ta slut. Pojken hade oändligt med minnen. En historia att berätta om något som hände en gång i tiden. Då han var en försvarslös liten pojke. Det var på den tiden då han fortfarande var glad och busig. Men mycket snart skulle förvandlas till den han är nu. Rädd och osäker. Då man skulle inse att man inte kan lita på någon. Inte ens på sin egen mor. Pojken minns att modern fanns där. Och att hon hade förmågan att verka som en toppenmamma när de träffade någon. Men vad som verkligen hände bakom de stängda dörrarna var någonting helt annat. Det var som att modern planerat att ingen skulle tro honom om han någonsin berättade. Det som hände vet bara pojken, men det är först nu han vågar berätta. Han minns hur modern brukar ta till sig våld när han gjort något hon inte ville. Det var hennes sätt att fostra honom. Även hur allt började minnes han då fadern tog med syskonen till en fiskvecka i norr. Det var som i en låttext av John Lennon. Minns hur syskonen klarade sig från misshandeln. Aldrig såg han att de utsattes. Men precis som Thomas
Kanske de blev slagna. För det var bara då modern vågade slå. Det var bara då ingen kunde stoppa henne. Barn är små, så klena, så förutsägbara. Minns hur hon slog, minns hur rädd han var. Allt fortsatte, slag efter slag, tårar efter tårar, skrik efter skrik. Ingen hörde, ingen såg. Pojken minns att han skrek för sitt liv, skrek och grät. Misshandeln återkom titt som tätt, och till slut trodde han att han skulle dö. Ibland ville han också dö. Han ville dö för att slippa bli slagen. Han ville dö för att slippa gråta. Han ville dö för att modern skulle slippa få utbrott. Allt är så länge sedan nu. Men Pilten undrar alltjämt varför det har en så kall relation. Varför bryr hon sig inte? Har han fel talesätt och sitter han fel på stolen? Det är så många minnen som mältat sig fast. Det är så mycket hat, känslor, så många frågor. Det är så länge sedan. Har du något speciellt minne från misshandeln? Frågar Petter. Jag vill tro att hon är kärleksfull. Jag vill tro att hon är omtänksam. Men det är en tro som försvinner när jag tänker på den första gången hon slog mig. Kan du berätta? Klockan närmar sig 10, men modern låg kvar i sängen. Thomas sitter på soffan i vardagsrummet. Han känner sig i nacken där plåstret sitter. Blodet hade ännu inte torkat. Modern vred sig irriterat om i sängen. Hon tänkte saker som jävla unge och jag borde tagit i hårdare. Men till slut somnade hon. Thomas såg sig omkring i rummet där han satt. Han fann en leksaksbil. Mamma, ropar han. Mamma, sover du? Modern svarade inte. Hon sov. Stod man utanför kunde man höra henne snarka. Pojken hade inte längre orkat vara tyst. Varit modern tillräckligt till lags? Visst skulle han förlåta att hon förkastade honom, att hon vände ryggen till, att hon lämnade honom blödig och gick. Hennes högmod och förakt kan hon visst förlåtas, men aldrig, aldrig någonsin ska hon förlåtas för de stunder hon var särgsfull. Pojken hade inte längre lust att sitta tyst. Han tar leksaksbilen och brummar över bordet, över golvet. Pojken blir allt mer högljudd. Det fanns ingen tanke på moderns sömnbehov. Varför skulle han tänka på det? Han var ju bara ett barn. Pojken blev allt mer lekfull. Blev tillfredsställd. Tills att modern vaknade av stojet. När hon kom ut från sovrummet tog hon tag i Thomas hår och drog pojken ut i köket. När modern släppte taget fastnade flera hårstrån mellan hennes fingrar. Modern slår Thomas på ryggen. Hon skrek. Hennes skrik var så höga att man inte ens kunde tolka hennes ord. En misshandel. En fruktansvärd sådan. Meningslös och horribel. Pojken kunde inte undvika tårarna. Kunde inte undvika att fråga. Säg, vad gjorde jag för fel? Modern blev rasande. Slog hårdare. Thomas skrek inte. Han vågade inte. Vågade inte säga ifrån. Det ekade frågor i hans huvud.
Hur länge varar det? Kommer jag dö? Hur många slag kan man ge och ta emot? Då, just då, slutar misshandeln. Modern springer till sovrummet och slänger sig på sängen. Hon tjuter, precis som Thomas. Självömkan. Den här händelsen har stannat inuti Thomas. Det dröjde 10 år innan han vågade berätta. Om tårarna, om skriken, om slagen. Kåserade allt. Och Petter hade idelöra. Ja, det här var kapitel 5. Jag hoppas att ni tyckte om det här. Jag är tillbaka nästa vecka med fortsättningen, så vi hörs väl då.